Säsongspremiären av Skavlan gästades bland annat av Mikael Persbrandt. Men det som många inte visste är att gästen och programledaren varit gifta med samma person. Skavlan är idag tillsammans med Persbrandts exfru Maria Bonnevie. Och Under fredans avsnitt skämtade de om sin relation. Det hela börjar med att Skavlan förklarar för tittarna att han och Persbrandt haft delad vårdnad av en hund. Skådespelaren tillägger då med ett skratt att de delat andra saker också. Mikael Persbrandt är idag tillsammans med journalisten Sanna Lundell.